Ja. Jag ska göra bakgrunden här nu så att jag hinner innan. Vi ska se. Jag tror att jag blöter. Nu har jag alltså Arches 300 grams grov. Jag tror att den är extra vit också, den här. Ska vi se. Torka bort lite grann. Bara för att skynda på processen. Jag tänkte alltså ha... Kanske ska ha någonting... Någonting ljusare där. På ena sidan. Väldigt svagt tänkte jag. Så att jag blaffar ut det lite grann. Kanske lite grann på den här också någonting. Så håller jag så. Ta bort lite grann. Och så tänkte jag då nu har jag ingen ren ställe alls. Jag har ju lavendeln där också, men jag hade kanske inte tänkt då. Jag tar lite ultramarin och cerulean och så tar jag lite permanent Alizarin Crimson och det där är Winsor Newtons tror jag. Mer ultramarin. Tänkte något lilaaktigt så. Så mer lilaaktigt där kanske. Jag vet ju inte ens hur de ser ut liksom. Kanske någonting sånt. Väldigt, väldigt blött blev det här i alla fall. Jag får försöka ta upp. Sen funderar jag på att ta... Kanske ta någonting sånt där upp till... Och sen funderar jag på om man ska ha... Ska man ha något grönt också? Jag har ju som inget ställe att göra på. Jag vet ju inte ens riktigt hur... Jag såg ju bara en förkortad av lupiner.
Kanske lite mer gyllene. Så där någonting. Jo. Så tar jag lite mer grönt då. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag sysslar med. Nej, men typ något sånt där kanske, det behöver ju inte. Jag tänkte att det är lite mycket vätska här och den var lite för perfekt än vad jag hade tänkt, men jag sätter den så får det liksom rinna ner lite grann. Kanske vart lite för perfekt, så att jag tar lite quinacridone hematite burnt orange genuin eller någonting. Hematite. Vad heter den? Skit i det. Nej, men nu måste det ju få torka om det ska hinna torka. Så. Torka. Så ser den ut nu alltså. Se om jag hittar er. Så. Ja, inte mycket för världen, men